För föreställningen består av tre olika plan och som jag försöker sammanfoga i kompositionen och få att svara mot varandra. Det finns ett då det här fiktionella planet med de här TV-poliserna som så att säga leker och undersöker olika stereotyper, klichéer från krimgenren. Det finns ett plan som är de här autentiska rättsfallen där skådespelarna ger kropp och röst både åt offer och åt förövare och försöker tillsammans med publiken undersöka de här autentiska dokumentära protokollen. Och sen finns det ett tredje plan som handlar om ett existentiellt plan som handlar om att ta de här frågeställningarna på djupaste allvar och diskutera brott, straff, försoning, förlåtelse som föreställningen ganska snart liksom går över i. Det jag också tror att publiken idag har ett stort behov av att bearbeta den typen av frågeställningar. Vi testar så här nu. Vi går in tycker jag. Vi hoppar den där stacken långt i fan med det. Jag kommer att... Vi måste bara säga exakt hur det ska vara. Man kan säga så här att den här Nordic Crime-genren, alltså det är ju någonting som är fascinerande. Att å ena sidan så verkar det vara ett omättligt behov att sitta i tv-soffan och liksom sitta och njuta av mord i olika former och olika typer av grova övergrepp och våldsbrott i en underhållningsform. Å andra sidan så finns det liksom, om man tittar nu på valrörelsen eller som mediala debatten går eller som debatten i stort går om Sverige idag så finns det liksom en känsla av att brottsligheten ökar. Det finns en ökad känsla av otrygghet och vi verkar då i det reella livet inte vilja på samma sätt njuta av den typen av verklighet. Och jag tyckte det var intressant att se, vad är det då för, hur står de här serierna i samklang med den berättelse om Sverige som skapas och reproduceras? Hur undersöker vi så att säga det här som då påstås vara valets viktigaste fråga och där politikerna tävlar om att liksom vara allt, ta i hårdare och hårdare med allt grövre straff för att komma åt den ökade brottsligheten i samhället. Men sen har jag stått kvar. Är det bara den åttonde? Då går jag dit som kommer. Och för att kunna genomföra det här så ville jag arbeta med några av våra absolut mest välbekanta skådespelare från den här genren. De har ju spelat, det är allt från Jakob Eklund, Christer Henriksson, Lena Endre, Rebecca Hemse, Nemanja Stojanovic och Nina Sanjani. Och de har alla varit med i en lång, lång rad tv-serier, alltså krimserier. Och spelat olika varianter av poliser och olika typer av polisteam. Så att, jag vill ha skådespelare som både för publiken var liksom igen identifierbara från den här genren. Men också som var väldigt välbekanta med den här typen av tv-serier helt enkelt. Ja.